Yes box, här sitter jag och njuter lite grann av solen på troligen årets varmaste dag. Varför jag berättar den här lilla videon, det är för att Fredrik hörde av sig till mig nu för 3-4 veckor sedan och som många andra försökte sälja in ett koncept. Som vanligt, som alla i min krets och egenföretagare, så är jag väldigt kritisk. Och han sa att han kunde leverera en placering på Google, topp 3. Och erbjöd sig att lösa det och bevisa det helt enkelt. Då jag är kritisk till naturen, som många känner mig. 24 timmar senare på kvällen så bad han mig kika in på Naprapat Stockholm och vips, där var jag. På topp 3 plats, och jag trodde inte på det här till en början, så jag hörde av mig till 4-5 kompisar som var i olika delar av Stockholm. På alla platser var jag inte på topp 1, utan det varierade. Någon kanske var på topp 5 och någon 2 lika så, men 24 timmar. Samt att den grundplaceringen, det här är kartor, topp 3 som rankades högst, men sen också att jag låg på kanske femte sidan på den vanliga sökningen, hade jag klättrat upp på någon så här 2,5 sida på 24 timmar. Det är inte så mycket mer att berätta. Det är resultat från resultatnaprapat signar ut.